Lycka till allihop. Det här är alltså Artifacts box nummer 1. Håller vi tummarna på våra kära Artifacts. Tumlarna. Ja, fan. Ser ni vad jag ser? Decoy längst bak, det har jag nog aldrig sett. Det här är weird. Ett kort och en Andrei Markov jersey till Canadiens. Och sen är det inget mer. Weird. Det kommer ligga mängder med kort i den här säkert. Dustin Brown, LA Kings Emerald, nummer 51 utav 99 till The Kings. Decoy och base. Bara inte hitsen saknas så att säga. Där hade vi en Hasek till Ottawa, nummer till 999 till Ottawa Senators. Decoy och 2 base. Tjena bitches. Vi fick nyss ett paket med 2 kort i Artifacts. Coyotes, Mark Visentin. Nummer till 499. Ja, hitten var med som tur var. Decoy och do-base. Hitten var som tur var med. Flames får en Rookie Redemption. Decoy och 2 base. Där hade vi en tjock jävel istället. Så patcher missar vi inte i alla fall allihop. En autograf till Buffalo, Luke Adam. Decoy och base. Den här gillar jag i alla fall. The Flyers, Pelle Lindberg, nummer till 999. Decoy och base.
Greg McHigg, rookie, 999 extra till Leafs, Maple Leafs. Borde väl vara en jersey kvar här i alla fall. Japp. Ducks, Chandra Tandems, Cam Fowler och Bonino. Decoy och 2 base. Kom igen nu då, var något bra här. Den var snygger. Oilers. Kanske inte den bästa spelaren, men en jävligt snygg i alla fall. David Perron. Den blir ju faktiskt fyrfärgad. På den ena är den blå och på den andra är den vit, svart och röd. Eller orange såklart. Ja, Mac Perron kan vi kalla den. Nej, så grattis till Edmonton. I den boxen. I number 1. Då kör vi The Platinum. McFlurry. Det är väl Marc-André Fleury. Ja, det är en jävla massa moppungar här nu. Jag ska stänga dörren. En sekund bara. Så, det måste vara kvalitet, vet du. Kvalitet på breaking. Då kör vi. Base. Oh shit. Shit pommes frites. Dallas rookie. Devin Shore. Base. Och Virtanen. Retro rookie. De är inte fula de här korten alltså. Bajs. Och Flames. En retro rookie på Sam Bennett. Base på Brad Marchand. Och Oskar Lindberg rookie till The Rangers. Yes. Bara base. Men där har vi en Nick Foligno retro till Columbus. Och base Patrik Hörnqvist. Glenn Andersson. En retro till Edmonton. Chicago. Ryan Hartman.
såg ut att vara skadad, men det var den inte. Ryan Hartman till Chicago och base. Vi köttar på James Neal base. Fan har vi alla Rainbow då. Zetterberg base. Josh Andersson. Columbus. Och Washington Ganiev rookie. Jag får mig förra gången att vi fick mängder med Rainbow. Men jag kan ha fel. Base. Här har vi en Goldobin. Retro rookie. Sedan har vi base. Och Montreal Charles Hooden. En rookie. Vanlig. Nej, det är fan vanliga base med. Ja. Marian Gaborik. En röd rackare som heter Red Prism. Numrerad till 149. Och base. Schmutt. En sån här vit rackare som heter White Ice. Numrerad till 199. Sen har vi en rookie på Nikolaj Ehlers till The Jets. Och base. Whoop! What the fuck is this? Oh. Wow. Den väntar vi med. Jag lägger den här så vi ser. Här har vi base Jakubov. Sharks får rookie-autografen på Nikolaj Goldobin. Även en Rainbow. Så det är Rainbow parallellt på den. Snyggt. Base. Och Panarin. Chicago rookie. Till Chicago-träff. Det är på Jonathan Taves. Superstars. Sharks. Donskoy rookie. Jets. Connor Hellebuck rookie. Där har vi nog en vanlig Rainbow här nu, ska vi se. Base. Base. Men där har vi en Rainbow. Getzlaff. Till The Ducks. Och en Blues. Colton Parayko. Jag försöker se en Everly base. Fleury Rainbow på Fleury
till the Pittsburgh. Sen har vi base och base. Buys. Men där har vi en rainbow på Adam Henrique och base. Tada! Fick vi inte den innan? Det är i och för sig en rainbow detta. Så det är väl det som skiljer då. Det är en rainbow. Charles Hooden. Jake Virtanen. Vem var det som hade Vancouver? Och Bozak base. Base. Och kanske en bra träff. I don't know. Oilers, the Gretzky. En retro. Rainbow faktiskt till och med. Så den är nog helt okej. Aldrig fel att träffa honom. Och base. Bajs. Och sen har vi till the Blues Jaden Schwartz, Tracks, Noah Hannifin, Carolina rookie och base. Här har vi någon Tracks igen tror jag. Japp, Corey Schneider, Devils. Och Focali rookie till Montreal. Oj. Jag vet, jag har så dålig koll på de här än. Men det borde ju vara ett bra kort. The Gretzky Superstars. Är det ett wow-kort verkligen? Ja, häftigt i alla fall. Base och Montreal Jacob Delarose rookie. Ja, Gretzky brukar ju vara bra i det mesta. Det är base och det är base igen. Filip Forsberg, Nashville Superstars. Vackert. Och base. Nu ska vi se hur bra den här var. Sjukt paket alltså. Alltså det här måste ju vara en bra box alltså.
Först har vi base, sen har vi, jag ska bara se så att Eichel rookie numrerad till 199. Det är ju den som heter White Eyes rookie. Och inte nog med det. That's not it, my friends. En one-of-one printing plate till Vancouver. På Jared McCann. Och sist men inte minst, Linus Ullmark rookie till Buffalo. Det är alltså en rookie printing plate. För er som inte vet vad en printing plate är, så är det alltså den, vad jag har förstått som i alla fall, så är det de använder när de trycker själva kortet. Den plattan så att säga. Vi köttar på med Artifacts nummer 2. Har det väl börjat ånga på med bra kort så slutar det inte. Så vi köttar på, mina vänner. Sam Gagner Emerald nummer till 99. Decoy och base. En Ruby nummer till 599 på Ryan McDonough till Rangers. To the Rags, Decoy and the base. Då kommer den guldig nu då. Kom igen. Nej, boo. Boo. Buffalo, Jake McCabe, rookie, nummer till 999. Decoy och base. Den är lite smutsig den. Tundra Trios Rangers, Ryan McDonough, Mark Stahl, Carl Hagelin. Triple jersey. Decoy och base. Yes, skriver han. Sedan har vi en Sharks. Numrerad till 125
på Logan Couture. Decoy och base. Här har vi ett kort jag behöver kolla upp. Rookie Redemption 189. Ska se om jag kan. 189. Ska vi se vem det kan tänkas vara. 189 ska vara Devils. Seth Helgesson. Hur man nu uttalar det. Seth Helgesson. Washington har gått och lagt sig. Drew LeBlanc. Autofacts till Chicago. Buys. Jag upplever att man väldigt sällan får Washington-kort faktiskt. John Carlson, Ruby, nummer 1 till 599. Är väl våran bästa back just nu. I alla fall offensivt. Koklachev, The Bruins, Ruby 499-exare. Decoy base. Och vad har vi här i då? Vad ger kortgudarna oss idag? Jävlar. Now we're talking. Now we're talking. The Crown, The Wall of Pain. Nummererat till 15. Detroit Red Wings. Ja, den är faktiskt väldigt snygg. Så. Ställer vi undan den. Och så ger vi oss på troligtvis the last one. Om ingen vill ånga på och plocka lite eget. Verkar inte gå att fylla certified boxen idag i alla fall. Nu har vi 12 paket. Håll ut tummarna. Helvete vad kort. Vi börjar med
En Devils, Stefan Matteau, rookie-auto. Den är faktiskt numrerad till 399. For the Devils. Base. Fire and Ice. Jonathan Quick. Onumrerad. Sen har vi en Prism-parallell också på Jonathan Quick. Till Kings. Och Base. Och ett reklamkort. Oj, där fick jag med 2. Det var Base. Och det var Base. Och det var Base. Fire on Ice. Damon Brunner. Onumrerat. Decoy. Och sen har vi en rookie till Carolina. John Muse. Och Base. Base. Vem fan är Sean Collins? Han är en spelare i Columbus Blue Jackets. Rookie auto. Numrerad till 399 också. Och Base. En Prism-parallell till Bruins. Ray Bork. Och Base. Ja, det finns en del basekort att plocka av i de här boxarna. Double Strike. Shea Weber. Till Nashville. Decoy. En rookie till Washington på Steve Olexi. Base och reklam. Här är nog en tjock jävel alltså. Oj. Har vi sån tur? Snälla, jag ber till alla. What the fuck? Det här var fan häftigt. Det här var häftigt. Nu kommer det. Boom!
är Gold, Prism, Patch, Rookie, Auto, nummer 1 av 10. Ja, det här är någon som borde bli jävligt glad. Sjukt snygg alltså. Vart fan har de stjärnan? Är det på axeln eller? Ja, grattis till Nashville. Jag misstänker att det bara är skräp kvar här inne. Honored Selections till Montreal, Jean Beliveau. En Prism-parallell på Alex Ovechkin. Och base. Ja, den var häftig faktiskt. Den var riktigt häftig, mina grabbar. Mina grabbar, och jag tror Maria här också. Då är det tjejer också. Decoy. En rookie Carolina, Nicolas Blanchard. Base. Greg Patterin till Montreal. Rookie Auto. Numera till 399. Och base och ett reklamkort. Skapligt nice. Det var ett vanligt base. Andrew Ladd, Winnipeg Prism. Och base. Och sista packet. Giver oss Cornerstone på Ekman Larsson till Coyotes. Och även en rookie till Vancouver. Steven Pinizzaro. Och base. Tampa har det inte varit, vet jag. Inte Islanders heller. Och inte Dallas heller. Du får se det som att du bidrog till någon annans Nashville-kort. Typ.